Alla har vi säkert sett både intressanta och mindre intressanta PowerPoint-presentationer. Det är inte särdeles svårt att på tekniskt sätt skapa en PowerPoint-presentation, men kanske mer krävande att göra en intressant och pedagogisk sådan. I värsta fall gör vi exakt som de sämsta exemplen, det vill säga vi har skrivit vårt manuskript som vi sätter på en PowerPoint-bild och läser innantill. Vad betyder envälde? Ja, det innebär att den härskande makten har en absolut makt att bestämma över samhällets styre och är inte bunden av lagar som stiftats av andra och inte ens av lagar som man själv har stiftat. Autokrati är nästan samma sak som diktatur, men en skillnad är att autokrati har makten samlad hos en person, medan en diktatur kan ha ett gemensamt styre. Diktaturen skiljer sig även från de andra genom att det är tänkt att den... John Sweller gjorde en undersökning 2007 och ville påvisa att man utsätts för en kognitiv överbelastning ifall man börjar jämföra innehållet som kommer i olika former, både auditivt och visuellt. Och riktigt svårt blir det om vi börjar se att det finns en viss diskrepans mellan de här olika kanalerna. Vissa ord saknas, vissa ord är ersatta med några andra. Och det här leder till att jämförelsen blir viktigare än själva innehållet. Och så ska det ju inte vara. Det är meningen att bilden, att presentationen ska komplettera det vi berättar. Och det är kanske inte nytt eller okänt för någon att nytt och okänt som vi ska lära oss, sånt som är abstrakt och inte tidigare upplevt, så det kommer vi bättre ihåg om vi kombinerar det och vi länkar det med någonting som är bekant från tidigare. Har vi då abstrakt information så kan vi med fördel länka det samman med en bekant bild här. Det går också att göra så att vi har en bekant berättelse, en konkret berättelse som vi kombinerar med en abstrakt bild. Vad betyder envälde? Ja, det innebär att den härskande makten har en absolut makt att bestämma över samhällets styre och är inte bunden av lagar som stiftats av andra och inte ens av lagar som man själv har stiftat. Autokrati är nästan samma sak som diktatur, men en skillnad är att autokrati har makten samlad hos en person, medan en diktatur kan ha ett gemensamt styre. Diktaturen skiljer sig även från de andra genom att det är tänkt att den... Då vi repeterar detta så kanske det räcker med enbart bilden och vissa stödord. Då behöver vi inte ens förklara det. Det här stöder dessutom Paul Kellys Space Learning. Det baserar sig på Ebbinghaus som för över 100 år sedan försökte ta fram en så kallad glömskekurva. Paul Kelly hade utvecklat det här och kom fram till att om vi delar upp en lektion eller en sekvens på det viset att vi under de första 20 minuterna berättar helheten, alla detaljer, alltså allt sammans, tar en 10 minuters paus. Därefter går igenom, repeterar materialet i 20 minuter, men på det viset att vi lämnar små luckor. Och i det här fallet, vi visar inte manuskriptet, vi visar inte hela meningar, vi kanske bara har bild och stödord. Och
efter den andra repetitionen, eller andra delen, så har vi en 10 minuters paus. Och den sista 20 minuten så har vi igen en repetition. Det här är alltså Paul Kellys Spaced Learning. Vi kan också byta ut bilder och ha sådana bilder som hänvisar eller som är relaterade till det ursprungliga. På det här viset kan vi få en optimal PowerPoint-presentation som inte är alltför tråkig och som engagerar och aktiverar åhörarna. Och det är ett villkor för ett fullgott lärande.